Det har gått bra över ganska lång tid. Nu var vi ju i division 1 förra året och skapade väl inte så stor uppmärksamhet i och med det. Men vi hade en fantastisk säsong. Tillsammans med cupen gick vi igenom hela året med bara 2 förluster. Så det var en fantastisk säsong vi hade. Och vi avslutade framförallt väldigt bra på hösten där. Så det var viktigt för oss att kunna bygga vidare på det. Den tidigare försvarsgeneralen anses vara en av Sveriges bästa spelare genom tiderna och är nu också lyckosam som tränare för sitt Brommapojkarna då laget möter Norrköping i Svenska Cupens semifinal. Men kopplingen mellan framgång på planen som spelare och vid sidlinjen som ledare är ingen garanti, menar Olof Mellberg. Långt ifrån det enda som är viktigt, och det ser man på många tränare ute i världen. Det är många som har mycket erfarenhet, men det finns några riktigt, riktigt duktiga tränare som inte alls har spelat på hög nivå. Så det finns nog alla möjliga vägar, men lite hjälper det nog, det tror jag. Mellberg var under flera år lagkapten för det svenska landslaget och blev under de sista aktiva åren intresserad av tränar- och ledaryrket. Den ledarerfarenheten är dock inte att jämföra med dagens position i BP. När man är spelare så är det ju allra viktigast hur man presterar som spelare själv. Nu har man ju ansvaret att ett helt lag ska prestera och att allt ska funka bra både i träning och i match. Så det är mycket som är nytt där, men det har varit väldigt roligt och lärorikt än så länge.